Den är på gång. Alla sex. Vi jobbar hårt, gör de. Dagens sista race för dem. De må det sluta bra utan några olyckor. Men de jobbar på. Det är nummer 9. Martin och Erik som kämpar. Martin och Erik som kämpar och Rasmus ligger på tredje plats. Martin och Erik. Just nu är det Martin och Erik. Just nu så är det Martin och Erik. Men vem vet den som går i mål först? Men det är Martin och sen är det Erik och sen är det Rasmus.